Hej, jag ska göra en ny Minecraft till YouTube. Den heter min egna Minecraft. Minecraft. Hur ska Minecraft? S. Vad säger du? S för kåt. S. Raft. Nej. Jag sa C. Jag sa S. Ja, men mina C. Okej. Men vi får se. Vänta. Min egen Minecraft. Nej. Det där gäller inte. Min egen Minecraft. Ja, det står. Vänta, jag ska bara visa vem tittarna. Min egna Minecraft. Det är faktiskt jag som är filmen här. Jag behöver inte prata något. Jo, min egna Minecraft. Men prata inte för mycket allvarligt, Saga. Varför inte det då? Jag orkar inte. Varför ska du hålla på så där på min dator? Varför kan du inte spela Minecraft på din? Du vet. Mamma säger. Bra. Lisa? Hej, jag har kommit till Snölandet här. Och jag ska göra ett hus. Och jord. Och sand och allt möjligt. Dåligt. Ja, det är i alla fall gör jag igen. UUIAGAIN. Så stavar man det. Gå in på YouTube och stava det. Kom ihåg. UUI. Såga, det här är nog Minecraft. Inte din låt. Alltså, om ni vill veta mer om den. Jag frågar faktiskt tittarna om de vill veta mer om den. Så. Lyssna på den så. Och det där lilla i mitten är ett streck. Nej, kryss med det. Jag menar, plus. Tecken. Typ. Kommer hon komma att lova? Tänker du att hus under isen? Nej. Jag har gjort ett hus under isen en gång. På min värld 1. Fast jag har inte gjort någon film och lagt ut på YouTube. För jag kan inte. Precis. Tyst. Hallå, vad händer nu då? Som ni ser här, ett litet ställe utan kolor och sånt. Ja, jag vet, jag är tråkig. Jag bara intresserad. Det här är ganska tråkigt. Tråkiga biten brukar jag kalla det. Åh, ett perfekt hus. Inte alls. Jo. Nej, det är grotta, inte ett hus. Perfekt grotta då. Är du nöjd nu? Ja, nu är jag nöjd. Lisa, kan du hålla den här uppe? Vilken? Den här, jag ska testa att sätta på det på din dator. Nej. Jo, den här låten så blir det låt med film. Lisa. Okej. Paus. Nu är det paus. Vi ser nästa avsnitt i nästa kanal, okej? Okay? Ja. Hejdå. Hejdå. Och vi kommer lyssna på lite musik och spela in lite musik som ni vet. Hejdå!